välkomna till en ny vlogg på den här vloggveckan. Och vi är i Seminyak Bali. Fredrik är också här. Vänta, jag ska se om jag kan snurra er. Hej hej älskling. Hej, god morgon. God morgon. Igår så var vi, för det första så ska jag nu börja med att plocka bort kvällens nattmat. Alltså jag sa det till Fredrik, det är lika bra att den här skiten inte finns i Sverige. För då skulle jag aldrig laga mat någonsin igen. Men det var så gott. Jag tror att vi åt den godaste indiska jag någonsin har ätit i hela mitt liv igår faktiskt. Vi var i alla fall på Beach Club igår. Och det var nice, som sagt. För vi är väl lite trötta idag kanske. Eller talar jag bara för mig själv nu, Fredrik? Nej, det är jag också. Men vi ska åka, vi väntar på frukosten nu, den kommer här, klockan är ungefär 9:30. Frukosten kommer här nu när som helst. Och då ska vi sätta oss och äta frukost, sen ska vi göra oss i ordning och åka på någonting som heter Seminyak Flea Market. Och det är massa stånd. Det är alltså inte, det låter som att en flea market skulle kunna vara second hand, men det är det inte, utan det är massa grejer. Ni får följa med, jag behöver inte beskriva för vad det är. Nu var han precis här och lämnade våran frukost. Här är Fredriks frukost. Han tog en hamburgare precis som igår. Eller det är en breakfast burger. Vad är det? Lite bacon, lite korv och lite va? Ja, lite bacon, lite korv. Till bort ägget. Kaffe. Ananasjus. Mjölk. Ja, till kaffet. Till kaffet. Åh, jag kollar, jag har också fått mjölk till yoghurten. Ja. Eller till, det är ju inte yoghurt då, det är mjölk. Till flingorna. Och så lite, jag tog inte så mycket idag för att jag var inte så taggad på pannkakor. Och så. Och då tänker du, det finns väl kanske något annat på menyn än pannkakor, men jag äter inte ägg. Och det gör inte Fredrik heller. Fredrik gör dock att han får problem med magen om man äter för mycket ägg, men varsågod. Vi ska ju iväg sen då. Det får väl äta något lite på vägen sen. Men det här blir nog bra som en liten starter breakfast. Inte ens yoghurt fick jag. Nej, och där är pappor i smöret, ja. Jag vet inte, alltså jag kan inte rekommendera det här hotellet om jag ska vara ärlig. Frukosten var skitäcklig, tyckte både jag och Fredrik. Men imorgon så sa vi det att vi äter en frukost någon annanstans kan vi göra. Med det sagt, nu ska vi äta frukost då. Jag äter lite frukost istället. Frukosten kom för typ 10 minuter sen. Och nu kommer städet och ringer på och bara hej, får vi städa? Vi bara, vi äter fortfarande frukost. Och jag är typ så här, förlåt men det är ingen organisering eller typ så här. Förstår ni, ingen typ, ja. Nej. Jag vet inte om vi har blivit bortskämda av två helt fantastiska hotell innan. Men det här är fan under all kritik med tanke på vad vi betalade för det här. Jag har inte i min telefon här vad vi betalade, det ligger i Fredriks telefon, men alltså, det är fan under all kritik alltså. I don't like it. Nu, Fredrik gick på toa nu, jag ska gå och göra mig ordning också direkt. Så ska vi dra iväg på Limarket. Nu är den slut, men Vichy, det här har varit min favorit hela resan. Jag hade två sådana med mig från början, men jag hade typ en som var typ kanske 60% i, som var öppnad och en ny. Och nu är båda typ slut. Här går vi på gatan. Det är varmt idag ska jag säga. Det står stilla i luften, inte så mycket som en vindpust. Nej. Varför det kom det en liten vindpust när jag sa att det inte är så mycket som en vindpust, men det är det verkligen inte. Nu går vi liksom på en av de stora gatorna precis där vi bor. Och vi ska då ta oss till den här flea market grejen. Men det går ju att titta på vägen dit också såklart. Här är Fredriks favoritgrej att titta på. Motor, eller vet du det, när de tankar motorcyklarna, bensinmackan är. Kolla här nu bredvid mig vid sidan. Det där är alltså en bensinmack. Det är alltså bara två stycken pumpar liksom. Oh, folk kör också motorcyklar här på trottoarerna. Vi går och vi går och det kör motorcyklar och vi går. Där kom det en, jag vet inte om ni såg det på bilden, men han hade både dunk och en hel stege. En sån här femstegs trappstegsgrej ni vet. Här var det alltså då dit vi skulle, som heter Flea Market. Och ni ser ju, det är så här många tält över hela. Och förhoppningsvis så är det skugga här, det ser ut som det. Ja, så skönt, låt oss gå in. Det är betydligt hårdare klimat när det kommer till typ bargaining och sånt här. Och det finns jättemycket fint, men det är också otroligt mycket av det här vanliga böset som vi ser överallt. Ni vet, fake väskor och sånt. Det är mycket, du vet, så här. Dior. Man bara, nej. Fredrik blir så obekväm för att Fredrik tycker att man är så otrevlig, eller hur älskling? Och så alla försöker prata med en samtidigt. Så är det. Men man får bara, man får vara okej med det. Är de lite otrevliga mot den så måste man ju vara, inte otrevlig tillbaka, men
lite hård liksom. Ja, men bestämde jag precis. Yes, you come back here. Yeah. Vill man inte titta så vill man inte göra det helt enkelt. Men väldigt, väldigt, väldigt mycket fint här. Verkligen. Eller hur? Okej, nu har vi varit då i den här flea marketen. Jag köpte ett par solglasögon och en liten väska och salt och peppar. Salt och pepparkar, det pratade vi om här om dagen och nu såg vi några jättebra. Så det var roligt, men det fanns verkligen någonting av alla eller något för alla här. Det var svårt att filma här inne för att alla drog i en exakt varje sekund. Nu tror jag att vi ska försöka gå och hitta någonstans att käka, eller? Mm. Fredrik har lite ont i sin mage. Det båda inte gott. Snälla säg nu, vi har klarat oss så bra från alla besvär. En och halv vecka utan problem. Ja, så hoppas att det fortsätter hålla sig. Nu sitter vi och tittar mat. Jag ska vara så spännande och rolig att jag ska äta så att. Men det är spännande hur satayen verkligen är olika på alla ställen jag äter den på. Ja, det är det. Så det känns ändå spännande, så du ska äta. Fick vi saltat ägg också. Det här var alltså Fredriks gryta och hon sa att den var väldigt stark, så jag ser fram emot vad Fredrik säger. Ja. Och mina satay ser väldigt goda ut, som vanligt. Very nice, let's eat the quiz. Yes. För du tar din första bite. Var den stark? Nej. Var den god? Mm. Den var väldigt god. Nu sitter vi i en grab eller en god jack eller vad det nu är. En grab. Ja. Och åker till hotellet fram och varmt, var den här bilen. Han är så trött på saker. Jajamän. Ja, i alla fall nu ska vi åka tillbaka till hotellet och lämna lite grejer. Vi ska ta det lite lugnt som sagt, för det har lite små i magen. Så vi ska bara vila lite grann. Sen tänkte vi kanske att vi ska dra ner till stranden. Ja. Jag gillar ni mina nya coola supersnabba solglasögon. Tror du också att jag snygger dem? Ja, det är bra. Mm. Du är supersnabba i alla fall. Okej, okay. Fredrik använder ordet termen städa på ett väldigt generöst sätt skulle jag säga. Jag kan inte låsa nu heller. Jag blir tokig. Jävla ställe. Ja, de har i alla fall plockat undan det. Okej, okay, den här köpte jag då på marknaden för 70 spänn. Eller? Ja. 70 spänn. Vet att jag älskar att köpa väskor på semester. Det är min favoritgrej. Men den här var jättefin tyckte jag. Så den köpte jag. Och sen köpte vi de här. Oj, oj. Oh, lockarna förut av och den ena, men det är samma på båda. Det är alltså som man kan ha framme på borden. Du vet, hemma. Med salt och så hemma. Och den här vill jag ha. Jag köpte den för att vi ska ha den på matsalsbordet. Jag tyckte så gullig. Också typ 50 spänn kanske. Men jag fortsätter väl mitt vilda äventyr med min ljudbok. Jag vill veta en sak i kommentarsfältet. Är ni typerna som måste göra saker hela tiden på semester? Eller gillar ni ju bara att ta det lugnt? Jag som aldrig hinner ta det lugnt hemma. Det här är den bästa delen av semestern. Och bara chilla pung. Okej, nu går vi igen. Vi såg kissemissen från igår. Nu ska vi ner till stranden. Mår du bättre nu i magen? Har du mindre ont nu? Ja, nu är mindre ont. Ja, bra. Så nu är vi bara, vi passade på att bada och lite sånt så Fredrik fick se till bara kolla så att inte han hade mer ont i magen, förstår ni? Ja. Det är inget kul att ge sig iväg och komma på att man har mer ont sen. Så, nu ska vi ge oss ner till stranden. Så ska vi se om det är gött eller om vi dör. Ja. Kolla vilka vågor, hörni. Kolla vilka vågor. När vi har bestämt oss var vi ska sitta någonstans så ska vi definitivt ta en liten krepp. Eller jag ska ha en. Det var en precis där. Men alltså kolla, det ser ju ljuvligt ut älskling. Ja, det gör det. Det är jättefin strand här. Okej, kolla här liksom. Och här höjde vi nu en sån här med då skugga för 100. Hur länge vi vill, eller hur älskling? Ja, ingen tid. Ja, shit vad bra. Jag har köpt en crepe till mig och jag sitter här och dricker öl och blir vaggad till sömns av vågorna. Jag är ingen strandtjej, jag hatar stranden på grund av all jävla sand. Jag vet att det är en del av det, men du vet, jag får panik med mina sensory issues. They cannot, alltså jag blir så provocerad utav, oj vilken våg.
så provocerad utav all sand överallt. Men det här var ju jävligt gött. Jävligt fina stolar. En liten kräp. Och nu en bärs. Kolla vad min hjälte kommer med. Kom in i bild. Varsågod. Oh my goodness. Vad blev det då? Jordgubb. Jordgubb. Oj, vad gravar det var. Det kommer hästar här borta. Det var jättegod, hur många? Jag var uppe och skulle beställa något litet för oss att äta, men det fanns bara så mycket att ta ner hit, så det blev pizza. Och varsin pinja. Pinja colada. Oj, den där såg ju god ut. Ja. Tog det ändå en vanlig maggan. Oj, den såg också god ut. Nu vi åt och sen badade vi lite. Det var varm nu. Det är så gött. Alltså stranden här är så vansinnigt fin. Eller hur, älskling? Den är jättefin. Alltså den är så fin och det är så rent och det är så... Idag var det då väldigt strömt, men jag gissar ju, det är ju så otroligt många som åker till Bali för att åka skridskor, tänkte jag säga, men surfa ja. Så jag tänker att det är alltid så här strömt. Nu så är vi färdiga på stranden, det var jävligt nice, älskling, eller hur? Det var skönt. Så nu ska vi se om vi kan dra oss en taxi tillbaka till villan. Klockan är ganska mycket så solen börjar liksom att inte gå ner, men det är betydligt mörkare och målningar ute. Jag gick precis och gnällde med Fredrik här. Som sagt, det som har varit problemet med mitt ben hela den här hösten är ju då knät, ligamentet i knät och sen stortån. Och knät har inte varit så jättefarligt. Jag hade ont någon dag i knät. Jag blir ju ganska trött i benen väldigt fort och idag har vi faktiskt gått väldigt, väldigt många steg. Alltså vi gick, ja, spelar ingen roll. Vi har gått väldigt många steg och sen nu när jag kände jag efter att vi hade varit i poolen, nej, havet, som är så stark i strömmarna, att nu är jag bra trött i både ben och tå. Så vi får se om vi orkar göra så himla mycket mer idag, även om klockan är ganska tidigt. Okej, stranden var ju vi så där bra på. Jag har bränt mitt knä, eller liksom låret, bara här precis. Och Fredrik har bränt sig här uppe. Var det sist på kameran? Det ser värre ut på kameran vad det gör i verkligheten faktiskt. Och jag som tycker att vi var så duktiga på att smörja in oss, men då vet vi det. Nästa gång vi åker till stranden, betydligt mer solskydd. Och betydligt oftare. Yeah. Jag gissar att vi var för att vi låg också lite så här, du vet, på strandkanten, du vet, så här, ner, alltså, ja men vid beachkanten liksom. Och då gissar jag att du kanske har dragit av dig lite solskydd och så också här. Precis som jag har gjort, och jag har bara bränt mig liksom på en kanske en 20 cm grej på knät. Eller på, förlåt, på låret, inte liksom på resten av kroppen alls. Jag är lite röd så här, men det har jag ju varit sedan dagen vi kom. Och det gör inte ont eller så, men lite det på venet gör, alltså det gör inte ont, men det är lite varmt och så liksom. Så nu ska vi sätta oss och titta på en, vi ska sitta på Griselda tror jag. Ja, det ser jag. Som är en ny serie på Netflix, ja. Om, jag tror att det är lite Narcos vibe, för er som har sett det någon gång. Att titta på film i Bali, en 50 minuters avsnitt utav den här nya serien har nu tagit en och en halv timme att titta på. Ungefär så, ja. Lite drygt. För att internetet, ser ni mig ens, internetet är så fucking segt. Nu försöker vi, klockan är 20.00. Så vi tänkte att vi ska försöka beställa någon mat i alla fall. Vi åt lite pizza förut så att vi svälter väl inte ihjäl. Men jag hade ju inte tackat nej till lite mat. Om vi säger så. Nej. Men internetet funkar typ inte så vi kan inte grabba något. I'm so lost without you. Nej. Alltså... Till. Nu har maten kommit. Okej, jag har lite vatten. Jag köpte en cola på det här riset, tror du? Det är nog riset, ja. Som en hamburgare. Så roligt. Det var det. Jag lägger hela här. Jag delar på den sen. Vad hade vi här då? Spring roll. Vegetariska spring roll. Wontons. Heter det så? Ja. Wontons. Vad har vi här då? Garlic butter chicken. Oj, oj, vad gott den här luktar, eller? Mm. Ska jag inte med mig? Dim sum party. Dim sum party. Wow, vad gott det här ser ut och luktar, eller? Sambal prawn. Oh. Sambal prawn. Det luktar också helt sjukt gott. Oh. Jag kan meddela er att det här är det starkaste jag ätit på Bali. Hittills. Oh. Och då ber vi typ om allt som går extra spicy.
Den var jävligt god. Det var himla. Den var jättegod. Den var också stark, men inte så som den här. Och den hade till och med varning på sig. Beställ inte den här om du inte är van vid stark mat. För den är stark. Och jag är stark med mat, eller? Jag är van vid stark mat. Det var så gott. 5 av 5. Jag kommer ner verkligen. Internetet funkar inte jämnt, så vi sitter bara väntar. En och en halv timme senare så har vi kommit ett halvt avsnitt längre fram. Yeah. Good morning! Klockan är 10 o'clock. Och i natt har det varit Maggisens tur att gå på toaletten. Vid klockan 3 och 4, då var jag uppe på toaletten 3 gånger och tänkte nu är det kört, nu har jag ont i magen, nu är det kört. Vaknat, allt är bra. Så det är ju i alla fall skönt. Fredrik håller på och klä på sig nu, jag har precis suttit här i soffan och fört över alla gårdagens vlogfiler till datorn så att jag vet att de inte går någonstans. Och vi ska gå iväg eftersom frukosten har varit inte så bra på det här hotellet. Alltså ingenting har varit så bra på det här hotellet. Så tänkte vi gå iväg och käka. Fredrik har hittat någon väldigt nära, typ 200-300 meter frukostställe. Så vi ska börja dagen med att gå dit. Och sen så får vi se lite. Nu är vi trötta igen då, men det är ju semester. Jag har också ont i min tå idag. Fan. Alltså min brutna stortå, som jag trodde typ var bra, men kanske ändå inte riktigt. Ja. Så jag får se lite, vi får se lite vad det blir för typet av dag idag. Amen. Det var gott ju. Ja, det var jättegott. Alltså det var faktiskt väldigt gott, men det gick inte att filma där inne för de hade så hög musik. Alltså det gick att prata, men det hade inte kunnat gått att filma något bra. Så nu ska vi gå tillbaka. Igår när vi åkte taxi, eller om det var i förrgår, jag kommer inte ihåg. Då åkte vi förbi ett stort köpcentrum och det hette Sam & Jack Village, eller? Ja. Och det tänkte vi att vi skulle ta oss nu, men nu ska vi bara gå tillbaka först och jag vet inte, borsta tänderna, fixa lite och så innan vi drar dit. Alltså jag fattar liksom inte, nu när vi har varit och städat, alltså jag kan inte sluta, vad är det du vet? De har inte städat undan typ takeawayen från igår, fast det finns inte. Hälften. Ja, alltså grejen är att vi kan inte städa undan det, förstår du? Det finns ingenstans där vi kan lägga det mer än att liksom hålla det på samma plats, vi har liksom först gjort det lite. De har inte diskat, de har stängt av AC:n, så nu när man kommer in här är det jättevarmt och de har obviously haft öppet här under hela tiden de har städat, för det är rätt blött på golvet här nu för det är alltid fuktigt. Och jag blir typ så här. Ja, jag blir tokig. Ja, bara filma spegeln. Kom nu. Ja, kolla. Nu sitter vi i en grab igen. Yes. Och ska åka då till Sam & Jack Village som är som sagt ett köpcentrum typ. Vi gick bara förbi det och jag bara, gud vad fint, jag vill gå in och titta. Men vi orkade inte, nej vi satt i taxi då. Vi satt i taxi då, ja. Så då var det inte läge, men och vi var väl lite för trötta när vi åkte förbi. Jag kommer inte ihåg riktigt när det var vi åkte förbi. Det var det kanske när vi åkte hem från beachklubben? Nej. Nej, det var när vi åkte ifrån flea market. Ha. När jag var lite kass i kistan. Kass i kistan, och därför det inte var läge. Okej, nu är jag med. Ja, så nu ska vi åka dit. Jag har ingen aning om det är någonting roligt eller inte. Nej. Men de hade ju massa affärer där som jag sa. Ja, det ska bli kul. Och sen vill jag bara säga att jag har försökt prata lite om, alltså jag inser hur otroligt dåligt humör jag är på det här boendet. Jag kan typ inte slappna av på grund av att allt är så dåligt med typ städningen. Det känns så äckligt allting och sånt. Så vi funderar ärligt talat på att titta på ett annat hotell. Jag sa lite för att jag tar gärna den kostnaden om det är så. Om vi kan hitta ett annat helt okej fint hotell de sista 2 nätterna. 3 nätterna? 2 nätterna. Vad är det för dag idag? Fredag? Fredag. Så fredag, lördag samma. Men vi har inte bestämt oss än. Vi ska kika lite mer på det. Så här ser alltså ingången ut till Sam & Jack Village. Här verkar det finnas allting, så vi går in här helt enkelt. Jag stod länge och tittade på smycken. Jag brukar vilja köpa någonting som jag kan ha på mig, du vet, typ i min vardag lite mer hemma. Och då har det blivit örhängen många gånger eftersom det är det jag använder varje dag. Men jag får se, det är väl inte för sent. Kanske köpa en. Det vibrerar i golvet, säger Fredrik. Ja, det är en massa. Jag köpte 3 stycken parfymer, jag visar så här. Nu ska vi gå upp,
det är sen gammalt att man måste gå in på H&M i varje land som man är i H&M. Det är som McDonalds, det har vi inte heller gjort, men... Nej. Mm. Vill du bära min parfym? Ja. Yeah. Tack! Vi köpte lite på H&M, vill du visa på den? Bland annat en ny tröja till Fredrik. Ja. Och jag måste säga det, att jag tycker att det är imponerande att det är bättre storlekar, större storlekar på H&M i Indonesien än vad det är i Sverige. Nu gick vi in i en sån här liten... Båtarna är flaskbåtar. Ja, Fredrik och båtar alltså. Nej, men jag håller med, jättefina. Du har ju så, du har ju två stora flyttlådor hemma med båtar du inte har utplockat ens. Nej, vi har inte någon plats till det. Du har inte försökt att göra någon plats till dem heller, bubbis. Var den här inte fin? Hej, blåbär. Vad är det fin? Den är jättefin, eller? Och min nya bokhylla. Ja, vad roligt. Vi köpte en liten grej till min pappa. Ska vi åka upp eller ner? Ja, eller? Nej, jag åker upp. Är det något mer uppe? Ja. Nej, men vi köpte en liten grej till min pappa och sen köpte vi en ölöppnare, eller en, vad heter det, en kapsylöppnare till poolen som vi kan sätta på väggen. Ja. I brass. Ja. Så vi, det har vi pratat om förut, att vi borde ha en öppnare där inne, för vi får alltid springa och hämta våren och så hit och dit och så. Här var det ljust. Det köpte vi nu. Här var det ljust och varmt. Ja. Jag vet inte, jag tror inte det är något mer här uppe. Jag tror att det är utgång och... Ah, spa. Och kanske lite sightseeing. Vi ska se, vi ska titta ut där. Här var det som ett litet... Man kunde stå och kika ut lite. Fuck vad det var varmt här uppe, älskling. Jag sa till Fredrik, jag är lite sugen på en Starbucks. Det är en riktig karamell. Och Fredrik... Ja, precis. Och Fredrik bara... det finns en här precis. Alltså precis här, det här byggnaden bakom är liksom... Seminyak Village, men här finns det massa. Oh, här var den farmacyn jag ville gå in på ju. Ja. Här finns det alltså en... ett farmacy som jag också vill gå in på. Så det är mitt emot Starbucks, men vi ska gå in och ta en vanlig kaffe först, eller hur, älskling? Ja, någonting i alla fall. En liten Starbucks-luring. Vill du, var du nöjd med din bubbis? Åh, vad gjorde du? Vad tog du för något? En hibiskus-te. Åh, vad söt ni var. Smaka. Ja. Du vill inte smaka min, älskling. Nej. För att du kommer få en sockerchock. Kaffe till min resa har varit gott. Men det har inte varit tvärgott, eller hur? Det du drack i morse var gott, sa du? Det jag drack i morse var jättegott. Det var riktigt kaffe också. Och det fick vi på första hotellet, fick vi det. När vi var ute på Gilly. Ja. Men andra hotellet så var det bara filterkaffe. Och det var också gott för att vara filterkaffe. Nu vill jag gå över till den här Guardian Pharmacy. Vi har suttit och tittat nu. Jag tror att vi har bestämt oss att vi ska byta hotell. Jag vet att en del av det kommer att vara så här, gud, hur illa kan det vara? Men alltså, jag tror inte ni kan förstå att jag och Fredrik är inte kinkiga personer när det kommer till typ så här, att det inte är så himla fin standard eller så. Men alltså, det är så mycket små saker som bara ger mig the biggest icks. Jag ska visa er på hotellet innan vi packar ihop våra saker och åker sen. För att jag tror att vi har bestämt oss för att nu skiter vi i det. Men vi fortsätter med det här korta äventyret som vi är på nu. Jag vill bara säga att vi gick in på ett apotek och kolla här. Kolla, älskling. Det är de mest småiga vaseliner i hela världen. Lip therapy, rosy lips. Och sen så finns det crème brûlée. Och jag vill köpa den här lilla Rosie. That's so cute. Okej, det här är en... Ja, det är ganska mycket folk här nu, så jag ska inte filma för mycket. Men vi... Alltså, vi har inte slut på solskydd, men det börjar närma sig. Och jag vill inte att vi ska börja snåla. Så jag kanske köper något mer solskydd också när vi ändå är här. Men den lilla vaseliner. Alltså, hon har vilken jävla sätt att fylla. Lika stor som i klubben. Här snackar vi rengöring, älskling. Fan, så gatt. 474 spänn, vad är det? 300 eller? Ja, för den här lilla badboyen. Varför har de inte den här i Sverige, för den här storleken? Okej, så låt mig berätta varför det här boendet inte funkar för oss. För första så vill jag säga att jag har inte så jättemycket problem med att det är låg standard. Du vet, så att saker inte är liksom ordentligt liksom fixat så. Men allting är stökigt. Alltså, soffan har fläckar, mattan har massa grus och sånt. De har inte dammsugat eller torkat golven en enda gång sen vi kom, trots att vi har, du vet, pool och typ sånt. De plockar inte undan saker. Det är bara, de städar liksom ingenting. De hade inte torkat av våra handfat, alltså ingenting. Och när vi kom till exempel, alltså om ni ser så här, jag tror kanske att man ser lite grann, så ser ni att det är jättemycket fläckar längs hela bordet. Vi har liksom varit här nu, det här blir ju tredje dagen, eller?
Ja, och de har liksom inte ens torkat av borden emellan. Och ja, man kan göra alla de där sakerna själv, men vi har betalat ganska mycket för det här hotellet. Och det är hela grejen till, hade vi velat göra allting själv, då hade vi valt en Airbnb, men nu valde vi villa på hotell för att vi skulle slippa göra alla de sakerna själva. Jag kan också säga det då, att alla de här snubblar man på, de går upp hela tiden. Alltså nu har ju vi suttit här, så nu är det lite vi såklart. Men mängden fläckar och sånt på de här, det är, jag är inte en kinkig person, men jag vill inte ens veta vad folk har gjort på dem. Poolen, bara för det så har de nog varit här när vi var borta och städat den lite grann idag. Men poolen är, den, jag kan inte förklara med ord, men den varken ser eller känns fräsch ut. Den låter också som ni hör med den där otroligt mycket. Största problemet av allting med hela boendet, som jag helt enkelt inte har kommit över och inte kan komma över, är hur varmt det är i sovrummet. Det stod att det ska vara full AC. Det är en AC där. Vi har den på 16 grader, alltså det kallaste den kan gå. Alltså i natt så slog Fredriks klocka ut, den är 28 grader var det här i natt, när jag var uppe då hade ont i magen. Så det är definitivt ett problem. De bäddar i sängarna, bäddar de rent, det är oklart. Verkligen oklart. De kommer att störa, imorse väckte de oss, vi hade inte bokat någon frukost. Imorse väckte de oss ändå, de kommer in med städet utan att knacka på. Igår var både jag och Fredrik nakna och badade i våran privata pool. Och vi verkligen badade bara, jag lyssnade på ljudbok, Fredrik satt med sin iPad. Och de bara kommer in, inget ringande på, ingenting sånt. Vilket jag egentligen inte hade tyckt var ett superproblem. Om det liksom inte, nej jag vet inte, jag kan inte förklara med ord. Återigen, inte en enda gång sen vi kom hade de torkat av. Det var inte heller 100% fräscht här när vi kom, kan jag säga. Det var inte avtorkat, inte fixat. De byter handduken och sånt varje dag. Men jag kan inte beskriva bara att hela viben är äcklig, helt enkelt. Men det som jag har mest problem med är ju såklart AC:n. Absolut, AC:n är det värsta. Att jag inte kan sova på nätterna är ju, det förstör hela min semester. Fredrik och jag hade tänkt idag att vi skulle göra någonting lite mer äventyrligt, men jag orkar inte det. Jag gör inte det, helt enkelt. Nej, vet du vad? Jag vill inte. Så nu bokar vi något annat boende och drar härifrån faktiskt. Nu sitter vi i taxin för nästa. Det gick ju smidigt i alla fall att checka ut. Men alltså det finns inte, det var som jag sa till Fredrik, man kan bara ge lite kritik, men det som är problemet med hotellet är ju inte sånt som de kan fixa på studs, förstår ni? Vi kan ju inte bara säga hej, vi vill ha en sanering av rummet liksom. Alltså det, nej, det får vara. Nej, det är mycket underhåll och sånt som behövs på det här. Ja, nej, jag vet inte. Jag rekommenderar i alla fall inte det här. Jag skriver vad det heter nedanför givetvis ändå som vanligt. Ja, oj, kolla vad jag brände mig precis på nosen. Nej, det gör inget. Ja. Så är det, så nu åker vi vidare till nästa som bara är, vad kan det vara, en kvart bort eller? Ja, det är 500 meter kanske. Oj, är det så kort? Ja, okej. Okej, det här verkade ju mycket, mycket mer lovande i alla fall. Vi ska gå över den här lilla vägen. Jag vill bara säga att när jag och Fredrik var och gick till den där flea marketen den andra dagen, då tittade jag, vi gick förbi den här gatan för att jag tänkte så mycket på den där Terra Spa som ligger här precis. Och då sa jag, det var gud, det här hotellet ser så fint ut. Vad är oddsen att det var precis det vi bokade? Ja. Ah. Gym and then our restaurant Kilo. You can go there, yeah. Ah, okej. Okay. True. Let's go straight. Yeah. Okay. Thank you. Och inte nog med att vi förhoppningsvis fick ett fint rum här, vi fick också en dubbel uppgradering. Ja. Fredrik har ju guldmedlem, eller vad heter det, ja, på hotas.com. Och då får man, om man kan uppgradera, så gör de det typ. Och vi fick en dubbel uppgradering, så vi fick istället för en vanlig liten villa, så fick vi alltså Royal, eller? Ja, Royal. Så jag hoppas så mycket, det här känns så mycket fräschare och finare. Och vi fick spa. Ja. 15 minuter var. Ja, och sen så fick vi voucher, ja. Och vi fick 275 000 rabatt. Om vi skulle tåra, ja. Ja. Och så. Det är också med guld. Ja, så bra i alla fall. Det här känns så bra. Ja. Det här är så fräscht. Jag kan inte beskriva med ord vad fräscht det är. Nu är det så bra. Åh, oh, sjöfiskar här. Wow. Kolla den. Du skulle ha bytt för länge sedan, älskling. Alltså, för det första, det är iskallt i det här rummet. Alltså, det var ju mitt största
gnäll. Och det här är så stort. Jag vill säga att det var inte det här vi varken betalade eller, eller bokade. Vi bokar något lite mer simpelt nu då, eftersom det blir en extra liksom. Kolla här då. Okej, vänta, jag ska vända på er. Här är sängen. Fredrik får ett tv äntligen. Åh, vi ligger här och tittar på film sen. Ja. Och det känns som att, det känns också, jag har en vibb över att wifi kommer att vara bra här. Känner inte du det också? Och asen. Asen! Är du inte på fullt? Nej. Ja, här finns en spegel. Så här ser jag ut idag. Kom älskling! I'm so excited today! Okej, jag är så glad att vi bytte, även om det blev mycket dyrare. Men det är det som det är. Superfina små såna här. Torkig chupa. Badkar, om bubbisen fryser sen så kan han... Så kan man... Och vilket fin badkar. Verkligen. Och toa med dörr älskling, ordentligt. Den andra lät så förbannat på det andra jävla psykhotellet. Och så jävla bitter. Jaha, det var här borta. Och en dusch. Och alltså jag är så glad nu. Shit, jag vill gå och bada. Hon skulle komma med välkomstdrinka sa hon, men jag ska visa er ute också. Jag är väldigt stig. Som sagt, alltså kolla vilken fin pool. Varsågod. Thank you my love. Här finns en gräsmatta som jag kan gå på. Åh, oh, kolla vad fint. Nej men alltså kolla. Här snackar vi fräsch pool, Fredrik. Kolla. Vilken jävla fin pool alltså. Jag ska bara plocka upp lite, som sagt jag är inte hemma någonstans om jag inte är lite upplockad. Sen ska jag byta om och gå och bada, men vi sa det, vi kom på det nu, allt är så hetsigt med att vi stämde oss för att byta hotell. Det var ju ändå smidigt Fredrik, för det tog inte en timme från att vi bokade tills vi var här. Nej. Eller? Nej, det gör det inte. Och nu ska vi beställa någon lunch, för klockan är ganska sen så vi behöver äta något. Och sen ska vi... bada för jag svettas järn. Åh, oh, det här är lyx älskling. Det här vill jag kolla på. Åh. Var det varmt? Åh, vad varmt. Hej mina kompisar. Kan du flyga hit en öl? Ja. Nu hittar ni mig en här resten av semester, kan jag säga. Här är jag fram maten, Fredrik letar efter öppnare. Jag beställde en extra pommes. Och sen ribs tog jag. Och gochujang potatis, pinja, en mojito och Fredrik tog burgare. Ja. Den ser jättegod ut. Ska vi se, det här var ju deras egna mojito. Ja. Husets specialmojito. Är det här ketchup eller? Fan är det ketchup. Smakar den? Jag vill också säga att det märks att det här är ett fint hotell, för maten var relativt dyr. Typ 250 per, det är mycket. Allt detta kostar 1 miljon. Ja, men vi dricker med 2 öl också, drickorna. Men ändå, det är väldigt, väldigt mycket. Ja, det är det. Alltså det är typ 3 gånger påslag typ. Men det är ju ett lyxhotell. Byter solskydd, det här är... Det är bara inte få i ögonen. Coolas Classic Face Mist, den här är nice. Jag har egentligen en skalpserum också, eller skalp SPF, men jag tog inte den med mig här nu precis. Jag har smörjt med mig kräm med SPF också för er som oroar er. Men jag kör bara ett litet extra lager efter att jag badat nu eftersom jag brände mig lite på låren och så igår. Så har jag bara lite extra, lite på näsan också kanske. Så shit. Oj, oj. Nu ska vi gå från villan, alltså det är så himla fint här. Och så himla fräscht, jag är så glad. Nu ska vi dra ner då och se om vi kan få oss en liten massage nere på. Jag vet inte, jag vill alltid kalla det strippen, men på någon av gatorna här. Precis bredvid. Yes. Jag vill ha en riktigt så avslappnande mjuk massage vill jag ha. Vad önskar du dig, en deep tissue? Nej. Bryta benen? Nej, men en aromaterapimassage kanske? Jag också tror jag. Vi gick in här på den här massagen och det är inte så lätt att vlogga, så jag tar en massage och berättar om det sen. Nu har vi gått ifrån massagegrejen. Fredrik sa att det var bästa massagen på länge, är det så? Ja, det var det. Full poäng. Min tjej som hjälpte mig var också otroligt duktig. Det var inte det som var problemet alls. Problemet för mig var att hon var lite förkyld. Det var jättetydligt, jag tycker att jag hör det.
att hon inte var, hon var inte sjuk, hon lät inte heller, men du vet, hon var lite så här, du vet, lite så emellanåt, hon var hon hade mask på sig och hon var jätteduktig och gick, du vet, så här, om hon behövde hosta till, vilket inte hände många gånger, då gick hon ifrån. Om ni undrar vad Fredrik gör, Fredrik söker just efter en minimal, vi tänkte bara köpa med några öl till rummet, men i alla fall, men hon 100% duktig. Hade hon inte varit förkyld, då hade jag gett henne en 5 av 5. Perfekt, hon var jätteförsiktig med min brutna tå och sådär. Okej, okay, så vi gick in där precis när jag stod och pratade. Yeah. Det var bara ett hål i väggen typ. 4 bärs och en Coca-Cola för 107. Så 80 spänn typ. Ja, knappt 80 spänn. Knappt 80 spänn. Nu ska vi gå in här då. Fredrik hade hittat en middag till ikväll. Eller middagställe till ikväll. Ja. Så nu ska vi gå tillbaka och göra oss lite i ordning. Jag ska nog duscha av med oljan och så tror jag. Och smörja in mig med vanlig hudlotion. Jag ska gå ut och käka på restaurang och jag tänkte att jag skulle faktiskt, tror jag, sminka mig lite, du vet, jag gör aldrig det. Och så tänkte jag att om jag inte packar något smink alls, då kommer jag vara sugen. Så jag packade den här lilla med smink och nu tänkte jag att jag skulle faktiskt använda det när jag ändå har det. Jag ska spela in en liten TikTok tror jag, bara för att jag kan. Vi går och vi går på dessa mörka gator. Vi har ju bara hållit på att ramla 560 gånger då. Yep. Eftersom det är både halt på de här stenarna. Typ, det är typ kakel på gatan. Och sen är det jättesär, de är så smala och ja. Och så kanterna så kommer helt plötsligt. Helt plötsligt så kommer det bara en kant, bara smack. Så du får ju titta ner hela tiden när du går. Det är bra för två människor som inte kan ha någon typ av attention överhuvudtaget. Jag tog satay, men jag ville bara ha några räkor, men det var en full on meal. Fredrik har inte kommit än, han har beställt typ en 2 kilos med lobster och hela skiten. Jag sa det. Jo, han gubben ska äta sig död idag. Och sen ska jag dricka sprit. Det är liveband just nu, men. Kolla, Fredrik kommer få sitta här hela natten. Oj, vad gott det ser ut. Är det gott ut? Ja. Lugg in! Det var så himla gott. Räkorna var sjuka. Nu ska vi köra hur många drinkar vi vill för 100 eller 100 000 indonesiska rupi på en timme. Hur många tror jag klarar? 8. Jag är mätt då. Det är mer det som är problemet. Maggie ser det på drink, jag vet inte. 10. Fredrik sitter och surar i ett hörn. Det är som vanligt. Nej, jag ska bara. Okej, vi var alltså på det där stället där borta precis i gatan som heter Netsy. Och Nattis, så var det. Nattis. Och det var, maten var sjukt god. Ja, det var jättefint. Väldigt så här väst, alltså de hade en indonesisk meny, men det var ju väldigt, de hade indonesiskt, de hade västern, de hade mexikanskt, de hade allt möjligt. Det var verkligen så här, om du vill gå någonstans där alla kan äta något, om du är ett gäng. 100%. Ja. Maten var jättegod och skaldjuren var sjukt goda. Ja. Alltså sjukt goda. Det som var spicy var spicy. Och, ja, det var det. Och det jag kan säga också är att de hade nu då, för att det var Friday, så var det Black Friday. För 100 kronor, eller 100 000 då, IDR, som är cirka 75 kronor, så fick man dricka hur många drinkar man ville. Och regeln var bara att glaset var tvungen att vara tomt när du beställde en ny. Under en timme. Ja. Och precis, det är en timme. Och jag drack 7 och du drack 6. Ja. Oh, vi sitter ute nu i det här. Det är det värsta man kan göra typ. För nu är det ju bara skvalmigt här. Men jag ska släppa ut mitt hår. Och det är varmt. Ja, varmt, ja. Jag satte ju upp alltså själva tofsarna, de här. Satte jag upp i morse, eller? Ja, i morse. Ja, i morse. För att de började att släppa lite mot huvudet. Och nu ska jag bara släppa ner dem. Jag ska ta ut alla tofsarna. Eller alla flätorna. Och så ska jag tvätta håret innan jag går och lägger mig. Oh. Och vad ska du göra, mamma? Kolla här. Fläta om det. Fläta om det. Ja. Det tror jag. Jag älskar att ha det flätat. Om jag tvättar håret idag nu. Flätar om det. Då kan det vara. Och så är jag lite extra försiktig. Alltså det är inte om lite poolvatten och så. Men då. Vad heter det? Oh, vilken rap. Alltså det är ingenting som är en jävla rapar som bintang.
Jag ska bada lite. Oh, jag satt precis och funderade på om jag ska bada innan jag går och duschar. Jag är så svettig nu. Alltså, jag vill bara säga det. Det ser ut som att jag har badat, men jag är bara svettig. Alltså kolla, striporna eller... Åh, gud. Och så har man alltid lite hår, för det har ju gått några dagar. Nu går gumman och lägger sig. Vi har badat, jag vet inte om ni hör det. Men det regnar ute, det är inte bara vattenfallet som doftar. Doftar? Nu jävlar. Som låter. Gumman är trött, så vi säger godnatt. Godnatt Fredrik, säg godnatt. Vi hörs.